Jag ville bara trösta. Du har väldigt konstigt sätt att visa din tröst på. Visst, jag brukar fega ur, men den här gången gjorde jag det av en bra anledning. Jag förstår mig inte på dig. Det är det inte många som gör. Tom? Kom du hem okej igår? Du var ganska illa däran. Jo, jag kom hem. Ibland gick jag till och med. Men det kanske behövdes för jag skulle kunna hinna nyktra till. Om jag förstod dig rätt igår så hade du en hel del att tänka på. Jag pratade en hel del igår, va? Du drack en hel del igår. Ja, jo, jag gjorde väl det. Försök att betala din nota så fort som möjligt bara. Den är rätt stor. Innan chefen upptäcker det. Jag lovar. Så fort jag kan. Du Tom. Du kanske borde fundera på att göra slut med din sambo. Hon verkar ändå bara ge dig en massa onödiga tankar. Det är nog så. Tack Emma. Känner du Tom? Läget? Jag sover lite dåligt nu för tiden bara. Ja, det är sånt som går i perioder. Jag sover som en barnrumpa nu. Förra veckan då hade jag en rockkonsert som drog i skallen varenda kväll. Ska du ha en drink? Va? Nej. Jag dricker helst inte på vårdag. Några dagar innan jul. Vad fan? Kom igen nu, klart du ska ha en drink. Ursäkta. Ursäkta Sötnos. Kan du ordna två drinkar till oss här? Bara det blir något färgglatt. Färglat. Rosa då? Ja, vi känner varandra väl här. Ja, jag märker det. Till affärerna. Så, vi har det här Sant Emilia sjukhuset. Det var någon form av rehab för rikemansfamiljer. Ja, de hade allting där. De hade skola, undervisning och hela kittet. Fast kommunen bestämde sig för att de inte skulle ha sån verksamhet. Och sen dess har det stått tomt. Jaha, är det någon som är intresserad nu då? Ja, eventuellt är det något köpcentra som vill ha marken. Så vi behöver utvärdera kåken och kolla vad det kostar att riva skiten. Ja, finns det något som är värt att bevara så visst. Kolla det. Okej. Och vilka är det mer än mig? Jag ringde här tidigare till Jens. Och Susanne Walter, hon träffar er där uppe. Och sen, ja, ni får ta bussen upp. Försäkringarna på firmabilarna, de täcker inte något eventuellt jävla oväder. Okej. Strålande.
Hur är det? Med vadå? Alltså... Ja, vi ska ha en liten. Får man lov att gratulera? Det känns bra, eller? Mest nervöst, faktiskt. Det har inte varit så jävla bra mellan mig och Jessica på senaste tiden. Men vem vet, en liten kanske löser det. Man får ta en dag i taget. Det är så jag brukar göra. Ja. Men vart är de här drinkarna nu, va? Fan, är du på det eller? Jag köpte den på rean. Varför då? Snälla Marcus, som fyller 70. Jag kunde få någonting nytt på mig. Vem smsar du med? Hanna. Ja, vad vill hon då? Frågar om min kille. Frågar hon dig om min kille? Du ska lägga dig i. Det är en jobbakompis. Hur många manliga jobbakompisar har du? Du har träffat dem. Lukas och Peter. Ja, det har jag ingen av. Nej, det är alla som vanligt då. Vad fan menar du med det? Precis vad jag sa. Kusten som det på en del håll i alla fall snöar ganska så kraftigt. Och nästa nederbördsområde ligger nu vid sjutiden ganska långt borta här redan i Skottland, men det kommer ganska snabbt nu under kvällen att röra sig österut, och redan i natt så kommer det in mot västkusten, och imorgon bitti ligger det här från västra Svealand och ner över hela västra Götaland där det är klass 1-varning. Dessutom så blir det blåsigt med hårda väst- och sydvästvindar, mycket hårda vindbyar också in över land. I norr så mattar snöfallet av, och däremellan så finns det ett område med lite klart väder. Vibrerar väskan? Eskil? Ja, hon önskar trevlig resa. Ja. Ja, hon alltså. Vad har du fälsat på? Vad fan är vi? Två hållplatser kvar. Oh, jag är så jävla trött. Du visste ju att vi skulle iväg då. Gå lägg dig tid. Ja, pappa. Hon har... Hej! Tjena! Oj! Det var långt in. Vad kul att se dig. Ja, hej. Hej! Hej! Hur långt är det till kåken? 5-6 mil. Oj! Det var ingen dålig gata här. Nej. Och vem har nycklarna så vi kommer in? Den har jag. Instängt. Såg du att man inte plockat ner skyltarna vid vägen? Folk kanske fortfarande kommer upp hit. Och var börjar vi? Ja, vi borde börja med att lokalisera delar av byggnaden. Vad tror vi vaktmästaren hade sitt kontor? Det var nog här nere, tror jag. Okej.
Tada! Alltid något. Lite värme och ljus i alla fall. Jaha. Jävla skit. Ja, jag har tänkt på det. Jag är lite orolig för vädret faktiskt. Oroa dig inte för det. Jag tror inte det blir så jävla farligt. Ja, lätt för dig att säga. Du är ju fan inte bakfull. Däremot är det lite fundersam på elen. Jaha, vadå? Lamporna blinkar och vissa flyglar är helt strömlösa. Åh fan. Vissa delar har ingen värme, ingen el, inget vatten. Fuktskador, du ser ju på väggarna här. Och sen de här jävla tavlen. De är för jävla fula. Ja, de skulle kunna passa hem hos dig. Har du någon aning om vart Susanne tog väg? Jag vet inte. Hon är nog i matsal. Hon sa något om mat. Jag tycker hon är lite underlig faktiskt. Rätt så otrevlig. Vad fan gör du? Ja, det är svinhalt om du inte har märkt det. Kör försiktigt då! Vi måste fan stanna någonstans. Mm-hmm. Fan, är det någon som går där framme? Jobbigt läge. Man kan stanna och ge honom lift. Vad fan skulle jag göra det för? För att du skulle behöva göra en god gärning för en gångs skull. Skämtar du med mig eller? Visst, absolut. Hej! Hej! Vill du ha lift? Ja för fan, det var ju skitschysst. Bort lappen. Har ni någon mat med er? Nej, fan. Det var ju inte precis planerat. Jag är så jävla trött på det här stället redan. Våning efter våning och inte en enda våning ser ut att passa ihop med den andra. Ja. Stormen lättar nog snart. Då kan vi åka in och köpa lite mat. Ja, får i alla fall ringa hem. Ja, men vad fan? Ingen mottagning.
Du har fått fler människor med dig i bilen. Du kanske kan bry dig för en gångs skull. Men på rent svenska. Vad fan är det med dig? Vad fan är det med dig? Ha? Du skiter fullständigt i mig. När var senast du sa ett snällt ord? Eller ens gav mig en kram? En sak ska du ha jävligt klart för dig. Stanna! Det är Marcus, eller ska vi stå här och frysa ihjäl? Men är det bara mitt ansvar allting, eller? Va? Fan, lugna ner det. Kolla! Ser ni skylten där borta? Ser du? Det var ett jävla vandrar hemma någon gång. Kom igen. Ja. Jag har något roligt att berätta. Jag ska bli pappa. Med Jessica? Alltså, grattis, men... Ja, hur länge har du vetat det, eller? Hon har inte ringt ambulans. Nej, för hon tappade bort sin jävla telefon i snön. Ja, det fanns ingen väg och det var ju Mike som körde. Ja, men för fan, hade du gjort det så jävla mycket bättre själv, eller? Är någon som har någonting värma sig med min jacka? Precis dyngs ur och jag fryser. Ja, jo, vi har nog någon extra tröja i vår packning. Kan inte du kolla det ens? Jo, absolut. Och vart var ni på väg? Vi skulle till min familj. Ja, jag skulle iväg på en jobbintervju. Den är dock inte förrän imorgon, så att ja, jag kan ju hinna. Ja, okej. Okay. Ja, vi ska ju kolla upp statusen på koken här. Men ni kan ju försöka hitta ställen att värma er på under tiden. Och är det något så finns ju vi här.
husets skick. Jag menar, det ser rätt nedgånget ut utanför. Varför ens bry er? Ja. Det är ett gammalt rikemanssjukhus. Ja, jag förstår ingenting. Det finns ingen logik överhuvudtaget. Där borta ligger någon gammalt bibliotek och där borta är någon skola och sen har vi sjukhus där borta. På andra sidan väggen är det något nedlagt gammalt spa. Helt obegripligt. Det är väl inte så jävla svårt. Det är väl bara att riva skiten. Det är ett jävla ruckel. Det kanske ser slitet ut. Men stommen är fortfarande väldigt fin. Och en stor del av kåken är fortfarande outforskad. Men varför är det tomt överhuvudtaget? Ja, nej. Chefsläkaren beskylldes för diverse oegentligheter. Så sjukhuset fick stängas på grund av publicitetsskäl. Sen har det inte öppnats igen. Men de lämnade kvar diverse saker såsom sängar och vissa dokument och sånt där. Ifall att de skulle behöva öppna igen. Ja, och är det någon i sällskapet som vill fräscha upp sig lite så finns det ett duschrum där borta. Ja, jo, jag känner mig lite manad dock. Och så verkar det som att vi kommer få sova över här allihopa. Ja, fan, kolla vad det snöar. Vad är det? Tror jag överlever. Så ni värderar hus? Till och från. Jag är bara assistent till grabbarna. Så var Markus din pojkvän? En gång kanske det var så. Oj, förlåt. Jag vill inte snoka. Ibland är det rätt skönt att prata med någon man inte känner också. Varför känns det så jobbigt då? Har du någonsin känt att den där lyckliga känslan bara försvann? Det händer alla. Mig med. Har du någon nu? Till slut litar man bara på sig själv. Varför känns det så fel då? Jag får bara en sån otäck känsla av ibland att han vill mig illa. Det ser ju precis ut som hon har kört in den där.
starta för helvete! Speglar exploderar inte av sig själv om inte ni har räknat ut det vid det här laget. Ja, det måste ju vara någon utav er. Skärp dig, Marcus! Du jobbar jävligt mycket på att vara okänslig i alla fall. Men håll käften! Vänta lite, menar du att du anklagar oss för att ha mördat Tom? Ja, det var inte jag som gjorde det, så det måste ju vara någon utav er, eller hur? Du pratar som en jävla kärring, vet du det? Men håll käften! Men skärp er! Fan, en grupp mer okänsliga fitta får man fan leta efter! Ingenting att prata om. Det syns ju lång väg. Då borde det väl synas att jag inte vill prata också. Ja, men nu är jag ändå här. Sätt igång. Vad fan bryr du dig för? Jag vill bara att du håller huvudet kallt. Jag behöver alla skärpta. Men fan är du att ta på dig ansvaret för det? Det är en storm. Den går över. Ja, men en storm mördar inte folk. Det måste vara någon annan här. Det kanske är en luffare som vill råna oss. Han kanske gömmer sig ner i källaren. Ja, jag skulle inte gå ner dit. Och förmodligen inte Mr. Råhård machojävel nere i korridoren. Ditt pep-talk är inte så jävla bra just nu. Nej, jag konstaterar bara fakta. Du är arkitekt och jag är en sketen målare. Ingen av oss har direkt suttit på Kumla. Så hur fan ska vi kunna ta någon som inte ens vet någonting om? Det är inte alls för mycket förtroende av för den här Marcus där ute. Nej, han kan inte ens ta hand om sin flickvän. Ha? Han är säkert fegast av oss allihopa. Mycket snack men ingen verkstad. Inte som Tom alltså. Han var alltid mer framåt. Mer charmig, mer positiv så. Jag har alltid varit två steg efter Tom. Han var allt jag själv ville vara. Han och hans fru var på väg bort. Isär från varandra. Hon klarade inte av att han jobbade så mycket. Jaha. Så då gick hon till dig? Mm. Hon visste att jag inte hade någon som var min egen. Hon visste att du skulle reta han. Att hon låg med mig, hans arbetskamrat, hans vän. Han som bara såg upp till honom. Jag får inte säga någonting till honom. Jag var så jävla rädd att bli av med en vän. Wow, du fick knulla i alla fall. Vad fan lipar du för, eller jävla fjolla? Skit i honom, han vill bara reta dig. Nej. Det är ju Toms förlust, eller hur? Det är din jävla! Din jävla... Va? Kommer du inte på något? Du är fan den lamaste människa jag träffat. Käften, Marcus! Vill du någonting eller? Nej, jag ska inte störa ert förspel. Det var absolut inte meningen. Fortsätt ni. Tjena, Sofus. Gud, vad du skräms! Är det inte jobbigt att vara så där sjukt nyfiken som du är, eller? Vad sysslar du med? Jag hade inget bättre för mig än att snoka lite.
Vad sysslar du själv med? Kolla runt lite, se om jag kan hitta något att käka. Hittar du något roligt då? Mest sönderslagna människor och opererade barn. Okej, mysigt. Vad, kommer du hit ofta eller? Kommer mamma hem igen? Vad fan är frågan om? Vi hade spöken mest. Har du sovit? Gå och lägg dig. Du behöver sova lite. Lite lättare sagt än gjort. April. Kära dagbok. När jag gick i korridoren idag gick Liselott och Ann-Britt långt ifrån mig. Ingen vill prata med mig.
Ja, jag säger bara som det är. Ni har mycket resurser, men resultatet är klent. Och vi undrar bara, varför har det blivit så här? Patienter läker inte sina sår, fysiska eller psykiska, över en natt. Ja, jag ser att ni har alla typer här. Psykpatienter blandat med brutna ben. Vi kommer att dra in era anslag och gå igenom alla era papper med start nästa vecka. Så får vi se varför det har blivit som det har blivit. Och jag hoppas för din del att man inte hittar några oegentligheter bland papperna. Vad skulle det vara? Ja, det vet du nog bäst själv. Hej, hade du sökt mig? Ja. Men du, vad ville Bosse förut? Ja, de ska gå igenom hela verksamheten. Alltihop. Finns det risk för att de lägger ner alltihop? Risken finns. De ska gå igenom alla papper med start på måndag. Men du, vad ska du göra med Julia? Ärligt talat så vet jag inte. De kommer att ta henne med sig om de får reda på vad hon kan göra. Vad vore det bästa för henne? De andra barnen är rädda för dig, Julia. Det gör mig ont att behöva säga det. Men jag förstår inte. Jag hoppas att du ändå kommer att kunna göra det. Fågeljävel, förstör hela din stämning. Förstår inte varför jag måste vara inlåst här. Jag skulle vilja leka med de andra barnen.
Pappa? Hör du din lilla loser? Det fanns du och glor på mig. Jag är ledsen Frank, men vi kommer att stänga ner sjukhuset. Det är alldeles för många frågetecken bland dina patienter. Många är dåligt skötta, en del har ej blivit behandlade. Vad som fått dig att totalt tappa kontrollen vet du nog bara själv. Ja, vi kommer att stänga ner sjukhuset inom 2 veckor. Patienterna kommer att flyttas över till andra sjukhus. Vad händer med allt som finns här? Ja, allt stannar kvar. Dels för utredningen och kanske vi kan öppna igen. Det är svårt att tro om dig att du har misslyckats så kopiöst. Med din perfekta historia dessutom. Vi är besvikna på dig. Ni är besvikna? Vad fan tror du jag är? Du är i skiten. Advokater och släktingar till dina patienter kommer förmodligen att stämma dig med allt de har. Detta är din vän som talar. Du har aldrig varit min vän. Det är bara ett jävla arsel i kostym. Som aldrig har behövt krama handen på en döende patient när det inte funnits några släktingar till hans. Eller trösta föräldralösa flickebarn vars mamma har gått bort. Eller har du det? Jaså, det är på den nivån du vill lägga det. Det ryktas förresten att du har haft ett förhållande med en patient. Och fått ett barn med henne dessutom. Är det det som fått dig att ignorera ditt arbete? I så fall så är din karriär definitivt slut. Jag tycker du ska gå. Jag tror jag precis såg en vålnad. Det ska med ärligt talat skiten ur mig. Ja, jag är beredd att tro på dig. Jag såg precis en liten flicka. Hon kastade precis ut din pojkvän i en fönstret. Liten flicka, sa du? Ja. Jag ska gå till gamla chefsläkarens kontor och rota lite. Har en ond aning. Vad menar du? Jag och Marcus vill hitta en klänning och en dagbok i arkivet. Gamla chefsläkarens dotter. Hon var tydligen patient här.
Ja, det här känns jävligt obekvämt. Alltså, Ted, du är inte särskilt manlig just nu. Du, sluta fjolla nu och så kom med och håll vakt i korridoren. Så, chop chop. Visst, frun. Tre vuxna människor som tror på spöken. Vad fan är det här? Vad glor du på? Du och Marcus hatar varandra. Varför då? Det ska du skita i! Du tar om magen ganska ofta. Jag ser att du käkar smärtstillande. Operation, misshandel. Du känner inte mig. Jag känner inte dig. Jag vill fan inte lära känna dig heller! Fattar jag inte intresse av dig överhuvudtaget? Men vuxna män håller på att dör som flugor och en flicka här omkring. Jag känner Tom, eller jag kände Tom. Och Marcus var din pojkvän. Är du färdig? Jag kan fortsätta. Varför de smärtstillande? Det ska du skita i! Fan är ditt problem? Du behöver inte vara så jävla envis just nu. Svara på min fråga, varför är jag till smärtstillande? Men allvarligt ballat ur det, vad fan sysslar ni med? Släpp henne! Hon döljer något och jag vill veta vad. Du får ju skada dig ens! Om hon inte vill berätta så behöver hon inte göra det heller. Vad är det med dig, pysen? Vill du in i hennes byxor nu när hennes pojkar ligger ute i snön och kallar? Du är för fan inte rätt person att säga det, va? Eller? Vad håller du på med? Jag vill göra allt för att förstå vad som händer med Tom. Skulle inte du göra samma sak om det vore din vän? Jo, men det har varit skillnad om jag haft någon vän. Har du ont? Nej, inte så farligt. Jag är mest förvirrad och småirriterad. På grund av Jens påhopp? Ja, det kan man ju lugnt säga. Jag fattar inte vad som tog åt honom. Hur kan han göra så? Ja, Tom och Marcus kan vara två bra anledningar. Marcus. Ska jag vara ärlig så är jag inte så ledsen faktiskt. Det var tuffa ord. De är ärliga också. Men, hade ni så dåligt? Jag menar, varför är du ens tillsammans med Marcus i så fall? Vi upplevde väldigt mycket ihop. Vi växte närmare varandra, men vi var alldeles för olika. Det funkade inte. Det låter som en dålig bortförklaring i ett dåligt förhållande. Varför ens uttrycka din åsikt? Jag tycker att en sån bra tjej som du ska inte vara ihop en sån pantad idiot. Ted, i ärlighetens namn, hur vet du att jag är en bra tjej? Människor känner, eller vad är det de brukar säga? Ja, du tror ju gott om dig själv i alla fall. Nej, inte direkt. Jag förtappade puck och så vanskötte min dotter. Vadå dotter? Hon tog henne ifrån mig. Hon bor sin mormor just nu och det är mitt fel. Jag ångrar mig djupt. Vad var det som hände? Vad var hennes mamma? Stina dog en överdos. Och vad fan gjorde jag? Jag kan inte kolla min egen dotter i ögonen, för hon är så lik Stina. Jag slog till henne och jag kollade. Fy fan, Ted! Vadå?
Som du har koll på allting, eller? Ja, som nu till exempel. Så döm fan inte mig. Förlåt. Vad gör du? Jag vet inte. Förlåt. Jag ville bara trösta. Hur fan kan du sluta på det här sättet? Du förtjänar så mycket mer än det här. Jag låg med Jessica. Det barnet som hon bär på kan lika gärna vara mitt. Snickare. Var inte du min vän? Eller hade jag fel? Var inte du död? Eller hade jag fel? Jo, pappa. Var min fru sjö? Du är en död man. Så jag förstår mig inte på dig. Nej, men det är inte många som gör. Thank you.
Ha inte dåligt samvete. Det ska du inte ha. Jag har brutit mot ganska många regler. Min patient som var någons fru, samtidigt som jag hållit Julia hemlig i 10 år. Samvetet där lämnade mig för länge sedan. Vad kommer de att göra med dig nu? Licensen försvinner. Fängelse. Samtidigt som jag vet vad jag måste göra. Julia finns inte i några papper. Får inte finnas heller. Men du tänker väl inte? Som sagt, Julia får aldrig komma utanför de här väggarna. Så är det bara. Men hon är din egen dotter. Min dotter, ja. Med krafter som du inte själv förstår. Hur hon bär sig åt övergår mitt förstånd. Är det verkligen så illa? Innan du börjar. Julia var väl en 5 år. En tonårig pojk som var patient här på sjukhuset. Han retade henne. Dagen efter så var hans muskler tvinnade och huvudet satt bakfram. Julia sa att hon hade sovit hela natten, men hon hade drömt om pojken. Pojken fick lida innan han dog. Hon har ingen aning om det. Därför måste jag göra det här. För Julia får aldrig komma ut härifrån. Ursäkta, men dog inte han eller? Tydligen inte, eller hur? Jag kollade ju själv hans puls. Finns inte en chans att han kan överleva efter fallet. Ser du väl att han gjorde? Var är Susanne? Gick inte hon ner till arkivet eller? Ja, det snackar knäckt. Marcus har försökt slå ihjäl mig, så det är mycket troligt att han har lyckats med Susanne. Jag kan inte förstå varför. Har han visat våldsamma tendenser förut? Inte förrän nu. Vad är det för papper hon tittar i? Är inte det där? Det ser misstänkt likt ut. Jag har alltid tyckt om den bilden. Jag ville bara vara vanlig, men det fick jag inte. Vad menar du med vanlig? Lika vanlig och fri som ni.
Man behöver inte vara fri. Man kan vara fast i någonting hemskt även utanför dessa väggar. Men ni är fri i alla fall. Jag vet inte så noga. Jag har aldrig varit fri. Jag vet hur det är att vara fast. Fast på ett helt annat sätt. Finns det någon väg utifrån det? Det gör det alltid. Nej. För helvete, ut härifrån! Jag kan inte bara lämna Markus här. Hur för helvete är jag inte dum i huvudet? Men vad fan! Jag kommer göra allt för att ta mig ut härifrån. Jag fattar inte. Hon verkar så liten och oskyldig. Varför håller henne fast? Men lägg ner det där nu, för helvete! Jag skiter i den här flickan. Hennes jävla psykotiska pojkvän är där ute. Det är fan, jag kallar honom för min pojkvän! Psykotiska är ju så jävla mycket. Men spring! Det är mitt eget fel. Jag vet det. Jens! Förlåt mig för den dåliga vänjan. Du svek mig. Jag sviker dig! Tommy, ja. Stick, Mikaela, stick! Stick, Mikaela, jag fixar det här! Stick! Stick!
Men vad fan dör du aldrig? Är det min tur nu? Men jag ska inte göra dig illa. Du dödade allihop! Men jag gjorde ju det för din skull. För min skull? Kan du säga att det var för min skull?
Jag hatar det jag måste göra. Men det är för ditt eget bästa. Du vet bäst, pappa. Jag skulle vilja se utsidan av det här stället. Men jag vet att det aldrig kommer bli så. Du kommer nog på något, Julia. Du som är så smart. Vad är det? Jag vill inte. Hela min kropp säger nej. Det är för mitt eget bästa. Kommer du någonsin att kunna förlåta mig? Jag får ju träffa mamma i alla fall. Kan du lägga dig ner, Julia? Ja, pappa. En dag blir jag fri. Är du glad för min skull då? Ja, jag lovar. Varför vill du inte ha vårt barn? Varför vill du döda vårt barn? Varför är du smärtstillande? Hur kunde du veta, Marcus? Man känner väl sånt. Marcus, du vet hur vi har haft det. Jag trodde aldrig skulle bli någon bra pappa. Det är väl ganska uppenbart att jag inte är det.
kommer behålla barnet. Det kommer bli en flicka. Sjätte maj. Jag vet vad pappa ska göra. Så finns det att säga. Att aldrig få leka med andra barn. Aldrig krama pappa utanför sjukhuset. Jag har förstått att pappa aldrig ville ha mig. Jag kommer aldrig förlåta honom för det. Fan ta alla som inte vill ha sina barn. Det här stället har varit mitt hem, men också mitt fängelse. Delvis för att dölja pappas lögner. Delvis för att jag tydligen är farlig. Men jag vill ju bara vara en vanlig flicka. Jag ska göra allt för att ta mig ut härifrån. Kanske inte idag, men jag vill komma ut från det här stället. Förlåt mig pappa. Hoppas du blir stolt över mig, mamma.